Jag gör det nu. Ja, men vad fan? Du kan stå och titta på den jäveln. Vad ska det bli då? Alla. Kör i bara. Robin, nu måste du akta på dig, Lillsunde. Nu ska experten visa. Akta! Men ingenting! Fan. Ta ut dem istället. Vänta. Där satt den! Kommer det hända något mer nu? Nu reser den sig! Ja, men inte... Lägg i! Fortsätt! Den också. Helvete! Det hjälper inte att prata om... Filma du vill! Ja!